Ja, Ingvar, här står vi framför en Einbeck, en jättefin maskin. Kan inte du berätta lite mer om den? Ja, Einbeck är ju vår premiumtillverkare utav mekanisk ogräsbekämpning som har sin tillverkning i Österrike. Einbeck har ett väldigt brett produktprogram när det gäller just mekanisk ogräsbekämpning. Från ogräsharvar till skorprytarmaskiner och radhackor som vi ser ett exempel på här idag. Just den här radhackan kan då hacka både 12 rader och 18 rader genom att man fäller in yttersektionerna. Radhackan är uppbyggd med ett parallellogram för vardera rad. Just den här radhackan har då skyddsplåtar som man fäller ner när plantan är väldigt liten för att skydda plantan. Och sen när de blir lite större så lyfter man upp skyddsplåtarna då för att det tål en lite mer tuffare tag. Mellan raderna så har de här gåsfötterna. Det finns ett väldigt brett utbud av gåsfötter från 8 cm upp till 30 cm. Och en efterföljande efterharv då, som då drar lite grann i ogräset och skakar av jorden helt enkelt. Just den här radhackan är utrustad med kamerastyrning. En kamerastyrning som läser tredimensionellt, vilket innebär att den läser plantorna och höjden på plantorna också. Det gör att den då blir extra exakt och att den då fungerar eller går 100% i raden. Är det också så att den här 3D-kameran har lättare då att urskilja grödan mot ogräset, eller hur? Helt korrekt. Ja. Den läser över 2 alternativ 3 rader och även tredimensionellt på höjden. Så det gör då att den blir väldigt exakt. Ja. Sen så har jag ju förstått att det finns också till och med sektionsautomatik till den här typen av maskiner. Vad innebär det? Ja, sektionslyft. Och då har man en sektionslyft på vardera parallellogram. Och det innebär ju då att man använder sig av traktorns RTK-signal. Och när man då kommer in i kilar eller man kommer fram till en vänteg eller något liknande så lyfter den vardera parallellogram efterhand. Så att man verkligen hackar ända in i alla kilar och ända fram till vändtegen så att säga. Det gör ju att hela ytan, hela fältet kommer att bli hackat. Förutom att det är en fröjd att se rent mekaniskt hur det fungerar så är det ju också bra för den här delen med bränsleförbrukning. För ju mindre tid vi bearbetar i marken som vi inte måste desto mindre bränsle kommer också förbrukas.